Det är många norrmän idag. Här har jag med Thor Hansen. Hur går det Thor för dig? Första tåperioden? Ja, det går väl som det ska. Jag har väl 20 000 som jag startar med. Kanske någon 100 plus. Det är väl allt jag har sett med mig. Okej, vad är det, vad har du för förhoppningar för i år? I år? Jag får ju pröva att vinna i år då. Det blir inte lätt, men man får ju pröva så långt det går. Hur har du haft det hittills under World Series? Jag har haft det rätt så tungt. Jag har ju spelat alla de stora eventerna, men det har inte blivit några pengar alla. Så jag har väl spelat helt säkert 25 tävlingar. Ja. Så du vet, det har varit tungt. Så vi hoppas på den här. Det är många norrmän idag, vi får hoppas på några norska framgångar idag då. Ja, vi får ju det. Igår var det 6 norrmän, idag ser det ut som vi är 10 bara här. Så jag vet inte hur många det är idag, men det är nog inte det. Trond. Trond. Hur läget? Det ser inga dig. Nej, det behöver du inte. Du pratar. Ja, han har det på. Hur går det Trond? Det går bra. Ja. Är med, var det? Ja. Icke med chips. Jag har inte? Bara 10 000. Har du bara 10 000 kvar? Ja. Ah, ja. Vad händer då? Nej. Nöts på törs. Inte var nöts på rövet. Jaha. Ah, ja. Då skulle du vara glad att du klarade det då kanske. Ja, det gick bra. Ja, men det är bra. Det vill jag ändå. Hur mår du annars då? Nej, det... Jag tror att Vegas är på gången. Ja, ah, det är bra. Det är bra struktur så det är ingen fara än. Nej, eller? Nej. Men det är bra. Ja, men lycka till, ses vi sen. Ja, tack.